Jaha, vi befinner oss på Mockfjärds motorstadion och vi har Marcus Linder framför oss. Vad är det som gäller? Idag kör vi lite provkörning här utav tidtagningssystemet. Vi har grävt ner transponderslingan i målgången där och kopplat in det lite provisoriskt nu. Det är väl det som blir idag här nu. Prova startgrinden lite också. Ja, och Lars, du är här för att testa startgrinden. Japp. Och om det nu är så att den inte faller ner som den ska så får vi se. Jag har i alla fall lite vana att ta mig över vissa hinder så kanske går det att ta sig över den ändå. Här har vi systemet upplagt för test. Jaha, hur många grindar ska det bli? 30. 30 grindar. Och nu till att börja med finns det två. Nu finns det två stycken här som är lite en prototyp än så länge då. Okej. Okay. Vad sa du nu? Hur många har startat här förut? Ja, det är alltså noll förare som har startat här tidigare. vi har ju stampat ner den flera gånger och sett så, men vi har inte kört över den. Ja, direkt ifrån Super Enduro SM till att testa grinden. Okej, okay, bra. Ja, Marcus, vi står och tittar på resultatet efter testerna. Ja. Ja, vad är din bedömning? Jag tycker att det verkar funka riktigt bra. Vi får tider och grinden funkar också riktigt, riktigt bra. Så det är nog bara att fortsätta och snickra vidare på den nu så att den blir klar. Alla de andra 28 grindarna också då.